Frida! Det har hänt mycket i England och det är det jag tänker att Expressen damfotboll ska handla om den här veckan. Kul! Jag känner mig taggad på det. Ja, alltså vi måste ju bara börja med Johanna Rytting Kaneryd. Jag vill bara... Du vill bara säga namnet så? Ja! Vad säger du? <laughs> Nej men såhär, jag vet inte vad jag ska säga längre för att eh, hon är på en nivå just nu som går absolut att såhär du vet ut att hon kan vara den bästa spelaren i England för tillfället. Alltså, hon är så otroligt bra. Eh, man har pratat om henne alltså, länge som en, en bra spelare, en framtida liksom, superstjärna. Eh, visade mycket av det redan förra säsongen, men den här säsongen, det är en ny nivå. Ja, vilken start. Alltså, det är något annat. Vi kanske ska säga det att hon, Chelsea mötte ju Tottenham i ett London Derby och eh, Rytting spelade fram till första målet. Satte sitt eget första mål själv på volley, på ett... Så som en karatekick, ja. typ. hon bara flög fram. Eh, och det andra tryckte hon upp i nätgatan, Taket med vänstern. Mm. Alltså, det, alltså snacka om storform och drömstart på säsongen. Ja, alltså det är ju helt olika sätt att göra mål på eh, de här målen. Alltså Millie Brights liksom, Pass, alltså cross till Kaneryd när hon bara kommer flygande. Så där. Det är helt otroligt det här målet. Jag såg inte liksom henne komma. Nej, jag vet inte heller. Vart kom hon ifrån? Och vet jag så här, men hon måste ha varit offside för hon var så himla liksom, ren i det där läget. Men jag vet inte. Det är bara någonting med henne den här säsongen som gör att det klaffar. Eh, jag vet att liksom när hon gick dit från Häcken så tänkte man att shit, det här kanske är ett lite väl stort steg. Men hon har ju liksom under Emma Hayes fått utvecklas alltså typ, organiskt. Alltså det har tagit den tid det har tagit. Hon har fått starta lite första året. Man har hoppat in mest. Och sen förra säsongen fick hon ännu mer förtroende. Och sen den här säsongen så har hon liksom varit given. Det skulle inte förvåna mig om Sonja Bomba står bara såhär. Sätter henne typ först. Um, för att hon är så himla viktig. Och för att hon är så otroligt duktig på det här uh, att utmana en mot en. men hon har ju Också vad jag tycker, som hon kanske var en brist förut, att hon har liksom filat på den här sista passningen. Alltså även för hon, som du säger, hon gör, gör assist eh, också den här säsongen. Och, eh, det kanske hon liksom haft lite problem med tidigare i år. Men hon är också en favorit i för Gerhardsson. För att hon är så otroligt modig i sitt spelsätt. Eh, alltså hatten av. Och så blir det så att hennes kontrakt går ut nästa år. Va? Sajna henne på en gång. Alltså de måste ju typ göra det, för annars så kommer de ju liksom lämna gratis och då har vi en midema